Ja,
Ja, nu killar. Bra. Bra då. Bra pressen Lovit. Jättebra kämpat. Bra Linus. Bra Blåvitt! Kom igen Blåvitt! Det växer in i matchen! Kom igen! Ja, jag får peppa dem lite grann. Oh, en jättebra flyttning! Bra jobb Blåvitt! Bra Linus! Bra Dam! Bra Dam! Yeah.
Jeg har lige spurgt en spiller, der stod i FK i Sydborg.